Ja, men det finns ett enormt behov av att bygga datacenter och handledarfabriker och det är mycket drivet av AI. Och vi ser ju inte att det kommer att avta. Det har pågått under en längre tid nu, men vi ser framåt att behovet kommer fortsätta vara stort. Och då gäller det för våra kunder att hitta rätt mark som de kan bygga på. Med energiförsörjningen självklart superviktigt. Och vi gör det vi kan med våra kunskaper för att bidra att göra det här så effektivt som möjligt. Både när det gäller tidsmässigt att producera de här datahallarna så effektivt som möjligt. Men även att titta på lösningar, hur kan man minska på energiförbrukningen i våra kunders lokaler och fabriker. Finns efterfrågan idag eller är det här en säljpitch? En efterfrågan som ni tror kommer att komma? Just det här att kombinera det, alla tre på samma ställe? Ja, efterfrågan finns helt klart idag. Vi arbetar med att bygga, men det är en viktig del av vår affär här i USA att bygga datahallar. Och det börjar ju spridas också på Europa. Men här är en viktig del av affären. Men att göra det här greppet och ha en specialiserad organisation som kan jobba över hela USA. Det är det nya greppet som gör att vi kan vara ännu närmare våra kunder och också vara mer konkurrenskraftiga och förhoppningsvis vinna fler projekt. Skanska har ju hög svansföring när det gäller hållbarhet och vi är här idag på New Yorks Climate Week. Hur viktigt är hållbarhetsfokus i det här erbjudandet? Ja, men det är viktigt för våra kunder. De vill ju ha energieffektiva byggnader och datahallar. Att det ska dra så lite energi som möjligt. Och där kan vi hjälpa till och hitta smarta lösningar på det. Och sen är det även att minska på materialåtgång och minska på resursutnyttjande. Det är också en del som är bra för miljön och det är också bra för kostnaden, att sänka kostnaden. Så där har vi också mycket stor erfarenhet. Vilka är de största utmaningarna? De här datajättarna, hyperscalers kallar vi dem för här, har ju ofta väldigt bråttom. Är det en utmaning, tidsaspekten? Ja, jag skulle säga att den största utmaningen är att hitta rätt resurser. Och det är någonting vi är väldigt noga med, för vi vill ju leverera det vi lovar våra kunder. Och då behöver vi rätt resurser och det gäller våra egna medarbetare, men det gäller också tillgång på underentreprenörer som är elektriker och elföretag. Så det är väldigt noga med att arbeta med identifierade partner som också följer oss i olika delar. Så det är en viktig del i den här organisationsfrågan också. En sista fråga. Du är här med en svensk delegation. Vi har svenska kungen är på plats, miljöministern. Hur viktigt är det för Skanska att vara här på Climate Week och vilket är det budskap som ni vill framföra när ni är här? För oss är det väldigt viktigt. Vi vill ligga fram, att vi vill vara ledande i det här. För att vår bransch är en bransch som påverkar miljön. Den byggda miljön bidrar till utsläpp. Vi vill ju vara en del av lösningen. Så mitt budskap till beslutsfattare det är att jag förväntar mig, ska vi klara de här utmaningarna som vi har med klimatutsläpp, då måste vi samarbeta med näringsliv och politik och få till, för det är så pass stor del av våra verksamhet till offentliga kunder. Så man behöver närma sig varandra där, hitta bra samarbeten. Och sen tror jag också att man behöver se över kraven man ställer i offentlig upphandling. Till exempel, för det är en stor del av vår affär och det finns möjlighet att ställa krav på bättre lösningar som är mer energieffektivare byggnader som ett exempel. Så det är mina huvudbudskap.